Hej, jag är smart. Är du smart? Idag ska vi göra en ännu musikprodukt. Förut gjorde du en mikrofon så vi kan spela in musik och bara... Men nu är det dags att göra en sak man kan göra bakgrundsmusik med. Istället för att man måste hela tiden spela med munnen. Det är dags för en redig basstämma. Alltså nu. Istället så använder vi en basturk eller en gitarr. Och man kan ju såhär. Redig bra musik. Så den här använder du om du sitter i... här då. Kan du sitta när du sitter på sådana här konvent, super Woodstock. Fast det finns ju inte kvar. Det håller Woodstock på fortfarande. Ja, det håller på. I Polen. Woodstock håller på i Polen. Du kan åka dit med en sån här gitarr. Spela den. Men spela inte för mycket då. För då kan du få ont i foten. Det gäller bra att spela sån här. Det blir en riktigt bra stämning när du är i Polen, Woodstock. Då är det en massa hippies som springer och bara... Jag är in dit bara. Alla bara... Nej, jag bara... Sexy! Och då tar du en klubba i munnen. Och så säger jag bara... Listen to this, baby. Och sen så slutar det. Så kan jag starta ett band som heter We Are The Bass Band. Och det är bara en kille och tittar och bara... Och sen slutar alla bara... Men jag vill att vi ska ha en förstärkare här i. Någonstans. Vi har en förstärkare i ett rum i Afghanistan. Så nu ska vi ta ett flyg dit. Mitt privatjet. Så här då kan du faktiskt använda dig av en gitarr, alltså basgitarr, fattar ni vad jag menade? Gitarr, basgitarr. Och det här då kan det låta. Men nu är det faktiskt så att jag hyrde en kille från i Amerika. Han är en afroamerikan och han är svart. Och han visst blev vit plötsligt. Jävla rasist! Nu ska vi spela en duett med varandra. Börjar vi. iTunes för 489 kronor i sekunden. Det är ganska billigt pris för en sån här bra masterpiece. Jag tycker ni faktiskt borde gå till närmaste affär, basaffär alltså, och köpa denna. Om ni inte gör det så får ni AIDS. Så gå till närmaste bas och snusbutik här i Bollnäs och i Afghanistan, Stockholm, och hitta en basaffär som heter Bas och Snus. Där har ni redigt bra. Det kommer snart komma tv-reklam på tv. Då kommer jag fram så bara, hej och välkommen hit till Basaffären i Bollnäs.